Tills du ser att större uppe. Sen får du inte hålla dina fingrar för det. Det många filmer, kanske det finns säkert 10-15 filmer. Det är alltid lite konstigt så här. Hej mamma! Nej, det var jättebra. Nej, det är alla möjliga skämt liksom grupp, de gör en massa olika saker. Flytta på dig. Hej! Hej Alfred! Hej! Du skålar med Klara. Var det starkt, Alfred? Det gick på video någonting. Bra, Klara. Väldigt bra. Nu får du fortsätta vända. Det räcker. Man ska inte göra för mycket sådär, Klara, för då kan vi inte använda den här filmen. Det går bra. Jag kan klippa av bitar av filmen. Kan du